Jag hävdats en gång när en skånsk bonde tillfrågades just om det här med gastronomiska regioner och hur Skånes utvecklingsmöjligheter var. Då sa han att det är nog rätt dåliga. Jag menar, vi har ju Värn på tre sidor och så Norrland på den fjärde. Så nu när jag har tagit mig här norr om Hallandsåsen upp till Norrland, så jag vill börja med att lite ödmjukt säga att vad vi vet om det här med gastronomiska regioner, så vet vi naturligtvis ganska mycket, men vi vet egentligen inte hur man gör i Sverige. Så vi har inte jobbat, vi har inte tänkt på det här sättet som man har gjort i olika delar av Europa. Det finns liksom inga evidensbaserade studier, så här gör man för att bygga en gastronomisk region i Sverige. Även om det naturligtvis finns en del case som är intressanta där man har jobbat i många olika regioner, inte minst här i Halland, varför att göra det. Men det är ju inte så att vi har liksom ett koncept där vi vet att så här bygger vi en framgångsrik gastronomisk region. Det jag då har gjort och varför jag står här då framförallt idag, det är inte egentligen i första hand i min egenskap av forskare själv som etnolog vid Lunds universitet eller som så att säga, gastronomisk regionutvecklare där jag jobbar med smaken på Skåne livsmedelsakademi. För det gör jag i båda delar. Utan jag gör det här framförallt för att jag tillsammans med Paulina Ryttinen och Lena Mossberg fick av Jordbruksverket det här uppdraget att ställa samman vad finns det egentligen för forskning som är relevant för arbetet med att bygga gastronomiska regioner? Vad finns det som man kan plocka fram som, inte minst ni som jobbar praktiskt med det, men också ni som jobbar med forskning om gastronomiska regioner kan bygga vidare? Det här kan man ju tycka då att det borde väl vara ganska enkelt med tanke på hur lätt det är att söka vetenskapliga databaser och så vidare. Men så enkelt är det. Det är också därför att väldigt mycket av den mest relevanta forskningen om detta är faktiskt ganska gammal. Och förtjänar liksom att återdyka sig. Man kan säga att rent generellt så finns det väl två stycken sjok av forskare som har intresserat sig för det som vi kan kalla för gastronomiska regioner. Den första var pionjärgenerationen av framförallt folklivsforskare och etnologer som gav sig ut under 1900-talets första decennier för att, så att säga, kartlägga det försvinnande bondesamhället. Och där gjorde man väldigt mycket sådana här kartläggningar av regionala traditioner och specialiteter. Hur såg byggnadstekniken ut? Men inte minst, vad producerade man i lantbruket? Vilka redskap använde man? Vilka högtider fanns det? Och inte minst, vad åt man? Den här forskningen ledde då bland annat till att man tog fram något som heter Atlas över svensk folkkultur, som är ett liten gömd skatt i det här. Där samlade man alla de här uppteckningarna. Och där finns det också den här generationen, man gjorde mycket kartor. Så man kan se då var grönkålen, långkålens utbredningsområde faktiskt var. Genom att samla olika upptäckter. Och det här är intressant. Och den här forskningen är på det stora hela har varit mer eller mindre bortglömd. Den ligger, men den finns där. Och vi har nu ställt samman en hel del i en sån här forskningssammanställning. Nästa våg kan man säga har kommit senare, 90-tal, 2000-tal, intresset för det lokala, för det regionala. I takt med att världen blir allt mer internationell så började man också, inte minst i samband med EU-inträde och Jugoslaviens sönderfall och annat, så blev det regionala intressant igen. Den forskningen då ägnar sig inte liksom så mycket åt att slå fast hur det var, utan att, så att säga, slå sönder bilder av hur folk tror att det är. Mycket mer sån här dekonstruerande perspektiv där det liksom gällde att slå fast att nationen och regionen och det lokala, det är inget en gång för alla givet. Det finns inget essentiellt i detta. Och det är också en viktig pusselbit. Från den forskningen kan vi bland annat då hämta ganska mycket kritisk distans som jag också vill uppmana till när man jobbar med gastronomiska regioner. Vi kan se bland mycket av det som är publicerat om till exempel landskapsmat att det finns en tydlig slagsida åt en idé om att så här åt man förr och man åt detta på den och den platsen. Så var det naturligtvis inte. Och dessutom är det ju så att alla platser och all mat har förändrats under tid. Så de nedslag man gjorde var ofta under en väldigt begränsad period och
med en begränsad samhällsklass. Och det kan jag väl säga att det vi vet, så vet vi ganska mycket om vad man åt för. Om man med för avgränsar det till vissa platser och vissa samhällsklasser. Framförallt är allmogens, den välmående allmogens mat under 1800-talet och 1900-talets 1800-talets sista, 1900-talets första decennier. Den är ganska väldokumenterad. Den är väldigt intressant att se. Att se på. Men man ska komma ihåg att det här var ju alltså inte de marginaliserade grupperna. Det var inte minoriteternas mat. Det var inte heller de fattigaste på landsbygden. Vi har betydligt mindre dokumentation, även om det finns, att det är som arbetarkultur och maten i städerna. Där finns också mycket att hämta när man bygger gastronomiska regioner. Ett sånt exempel bara som ändå har blivit lite speciellt, det är från den stad där jag själv kommer från, Lund, då, där Lundaknaken, som knackmost, har blivit lite av en symbol för staden. Och det var en typisk liksom arbetarmat som man köpte på morgonen, som man hade med sig åt på bygget eller var man nu jobbade. Så det är också en pusselbit i en gastronomisk region som gör att vi ska inte gå vilse, så att säga, i den mångfald av övre allmogemat som finns. Vi ska också komma ihåg att vi vet mer om festmat eller sällanmat än om vardagsmat. Alltså det man brydde om att uppteckna också för hand i receptböcker och så vidare, det var inte det man lagade till vardags, för det behövde man inte skriva ner. Alltså det ger överfördes av muntlig tradition. Utan det var liksom sällanmaten. Det som man framförallt serverade till fest och annat. Så där får man vara lite noggrann med att, om man säger så att det man hittar ofta i källorna, det är inte nödvändigtvis det man åt oftast. Så därför får man vara lite kreativ där. Vad vet vi mer? Jo, vi vet faktiskt, och det kommer nu alldeles strax att publiceras, så vet vi faktiskt var kunskapen finns på det stora hela. Det finns en 50-sidig rapport om relevant forskning och andra publikationer. Vi har också inventerat intressanta arkiv och museer. Där får man också lägga lite pussel. Det finns alltså nationella arkiv, universitetsbiblioteken, Kungliga biblioteken, det finns Kokbokmuseet i Grythyttan och så vidare, som har lite av nationella uppdrag. Men det finns också alla de regionala arkiven, inte minst länsmuseerna har väldigt mycket material som kan förtjänas att dyka ner. Och sen har vi då en del folklivsarkiv eller motsvarande som också har väldigt mycket material och som ibland inte är så väldigt sorterat. Där kan jag också bara nämna alla de frågelistor som man skickade ut under en följd av år, där man frågade just om särskilda rätter som senapsknäckan och långkålen och saltsill och så vidare. Så är man liksom intresserad, om man jobbar med senap, så kan man naturligtvis beställa fram de här frågelistorna om senap och senapsknäcka och annat som finns. Och det gör att söka, man kan hitta namnet på frågelistan, och sen så får man rekvirera dem för de här. Så det här är ganska spännande. Vi kan också se när vi gick in att vi vet ju mer om vissa landskap än andra. Vissa landskap har uppfattats som mer intressanta än andra att inventera. Halland, ganska bra. Skåne, Värmland, också de nordliga landskapen har inventerat, vi vet ganska mycket om dem. Men det finns betydligt mindre roman. Ska också komma ihåg att landskapsmat inte är detsamma. En teknisk pausband. Nu låtsas som han låter fortfarande. Han låter inte i våra luvar. Jag skulle inte vilja se den här sändningen på YouTube sen då, en människa som står och babblar utan att synas. Fast det kanske är som hade tyckt att det var bättre. Lite tystnad där. Ja, vi har ljud också. En babblande skåning som står och pratar ut i intet. No. Kan man höja något? Nej, men du går inte ut till er. Du bara går in i våra inspelningskanaler. Ska jag tala lite högre? No.
Var? Jo, vad vi också vet, vad som finns, inte minst på de olika länsstyrelserna runt om i landet, så finns det, minst i vissa, så finns det ju kartläggning av de olika landskapstyperna i regionen. Vi har också i Sverige en vanligt bra statistik på vad markerna har nyttjats till, vad har odlats var. Det finns statistik över var produktionsanläggningar har funnits, alltså var man har förädlat livsmedel. Och vi har som sagt den här också, kan man säga, matkulturella kartläggningen. Och det som jag tycker är väldigt intressant är det här, om man skulle kunna jobba med konsekventerna och lägga de här olika rasterna ovanpå. Om vi tar landskapstyperna, vi tar vad man har odlat och vad man odlar idag. Man tar var produktionsanläggningar har legat och var de ligger idag. Och man lägger på den här liksom, vad ska man säga, kulturutbredningskartan. Då får man olika raster där man, när de här sammanfaller, vilket de ju ibland gör men långt ifrån allt. Då får vi ett väldigt intressant liksom, skärningsfält här, där man faktiskt också kan så att säga, bevisa gentemot EU-kärna när vi sen kommer in på frågor om ursprungsmärkning. Vad som kan anses vara specifikt för den här gastronomiska regionen. Vi får på något sätt vi skulle kunna få en sån här terroirkartläggning, va, där man kan lägga de olika lagen av jordmån och produktionstraditioner och kulturella traditioner ovanpå. Va. Det är som på något sätt utgör liksom kombinationer som blir terroir. Och vi har börjat faktiskt med detta i Skåne. Länsstyrelsen initierar detta. Det ska bli väldigt spännande att se om vi liksom kan komma fram där. Jag hoppas mycket om det framöver. För materialet finns. Det är lite knöligt bara att plocka ihop. Och inte minst att lägga det ovanpå varandra på ett relevant sätt. Men det finns. Vad vi kan säga för oss, det är något som vi vet ganska mycket om ursprungsmärkning. När det gäller hur man gör. Vad som har lyckats i andra länder. Hur man kan organisera arbetet och vad som behövs göras. Vi kan se att det finns tydliga fördelar för producenter som har fått ta del av en ursprungsmärkning, så att säga, för de produkter man gör. Stabilitet i försäljningen, högre pris, ökad kvalitetsmedvetenhet både bland konsumenter men faktiskt också i den egna produktionen. Det lyfter företag. Man kan se landsbygdsutveckling i regionen, det spiller över så att säga, som blir varumärkeseffekter i hela regionen. Men det finns samtidigt också faror, va? Det är ingen sån här Pandoras ask där allting löser sig eller allting blir bra. Det är administration, det är kontroll, det finns vissa inlåsningseffekter som man ska vara medveten om. Bristande produktutveckling, alltså att man låser in sig att bara fortsätta istället för att utveckla vidare. Det är faror man ska vara uppmärksam. Vi har sett ett lite nytt sätt att jobba med terroirbegreppet senare år inom både forskning och också inom utveckling. Medan det tidiga, liksom det här med skyddade ursprungsbeteckningar är ju egentligen mycket, mycket djup att skydda existerande produktion, så har man inspirerad av inte minst kockars sätt att använda Nya Nordiska köket, ett typiskt exempel på det. Hur man jobbar med terroirbegreppet för att bygga något nytt men som ändå är väldigt fast förankrat i den region man är. Att förena tradition och innovation. Det här kan man då också se i den tredje delen av den kartläggning som vi nu har gjort. Nämligen om platsmarknadsföring, som man kan sammanfatta det. Det finns ett antal framgångsfaktorer som man kan se internationellt inom forskningen och även i Sverige. Drycker är ett typiskt sånt här, framgångsrika platsmarknadsföringsregioner har väldigt ofta byggt på drycker. Att kombinera med olika typer av event, skördefestivaler, matrundor och allt vad det kan vara. Vi kan också se att när man har lyckats så har det ofta varit där man bygger regioner mellan samverkan mellan alla olika delar. Alltså besöksnäring, produktion, råvaror, historia. Och det är ofta en knäckfråga som inte är alldeles enkel att göra. Det gäller nämligen att som det är, bygga varumärken på olika nivåer. Från det övergripande nationella, över bransch eller regionala, över bransch, ner till företag och sen ner till produkt.
Och det är när de här samverkar. När det känns som att det här är en, liksom en del av en gemensam identitet som det funkar. Och det finns en hel del studier av festivaler, skördefester, tävlingar och så vidare. Där man kan se. Vi har också, det ska vi kanske inte glömma i sammanhanget, vi vet ju ganska mycket om fester, högtider. Som kan vara intressant i begynnelsen av gastronomiska regioner och gastronomiska identitet. Vi firar ju väldigt mycket färre saker, färre dagar på året nu än vad vi så att säga, har gjort förr. Eller i alla fall firar vi annorlunda saker. Vi har snart en Halloween som kommer som är tämligen nu. Men där är också lite av en sån här dold skatt om man vill bygga en gastronomisk identitet. Titta vilka högtidsdagar som man faktiskt firade, om det fanns särskilda traditioner och maträtter och annat som man åt vid den här tiden. Det där är liksom ett sätt att borra tillbaka i historien och också så att säga, låta sig inspireras till att skapa någonting nytt. Och det tillhör också det som är ganska väl kartlagt, både generellt i Sverige men också för de olika regionerna. Så om jag ska avsluta med detta så kan man ju säga att vi vet mycket, men vi vet framförallt att det är mycket som vi inte vet, nämligen hur man gör för att bygga en gastronomisk region i Sverige. Men vad vi nu vet, det är i alla fall att vi vet A, vi vet var mycket av kunskapen finns, och B, vi vet att det finns de som är som sitter i lokalen som är fast beslutna att göra det. Och då är det egentligen ganska lätt, vi bara sätter igång och gör det här. Tack!